Idag ska ni få lära er Lua. Tack Melke för att du svarade i vårt community. Vill ni också veta något mer specifikt i Roblox Studio eller annan programmeringsspråk, glöm inte att lämna en kommentar antingen i den här videon eller i vårt community. Nu kör vi igång. Innan vi börjar koda kanske vi ska tänka lite, vad är egentligen kod? Jo, kod är egentligen instruktioner. Och du skriver vad du vill att spelet ska göra och Roblox tar emot det och följer dina instruktioner. Så Roblox använder kodningen Lua och det är det som gör det möjligt att kunna skapa olika spel. Så om du någonsin har undrat hur man kan få saker att hända i spelet, som att en dörr öppnas eller som att man trycker på en knapp eller kan få färger att ändra sig, då är det koden som gör jobbet. Börjar med att öppna här ett projekt och vi väljer Baseplate, och när du har öppnat upp Baseplate då väljer du en kub uppe i menyn till höger. När du har valt kuben då kan vi trycka på längst till höger under Workspace. Då kan vi klicka på den här Part där du har ett litet plustecken och sen så klickar vi på Script. Och nu öppnas det ett nytt fönster där vi kan skriva kod. Vi börjar med att ta bort den gamla kodningen här och så skriver vi local part är lika med script.parent. Och det här betyder då att vi pratar med kuben. Vi hoppar ner till nästa rad och skriver in part touched connect inom parentes function. Och det här säger att någonting ska hända när kuben nuddas utav vår karaktär. Och rad nummer 3 det är part.brickcolor är lika med brickcolor.random inom parentes, och så hoppar vi ner en rad och så står det end, och det kan också komma upp automatiskt. Det här betyder då att det byter till en slumpmässig färg. Nu ska vi testa att spela spelet. Om vi rör vid kuben i spelet då ska den ändra färg. Kom ihåg att det är extra viktigt att tänka på både stavningen och att man skriver med de stora bokstäverna eller respektive små bokstäver. Jag kommer även klistra in min kodning här nere i kommentarsfältet, och glöm inte själva lämna en kommentar vad ni skulle vilja lära er mer om i Roblox Studio eller annan programmeringsspråk. Så glöm inte nu att gilla och prenumerera på Floating Code och tryck på klockan för att inte missa nästa video. I nästa avsnitt så tänker jag att vi gör en dörr som öppnas och stängs om inte någon lämnar en kommentar vad ni vill lära er något specifikt. Tills dess, flyt lugnt!